Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Fråskaparseder Førja. Vel atkommen til Seitna Bars av sendingene og beinleies. Boje, vil du greie for akkurat snart 17 timer kommer snikkes om? Ja, vi får ha en tått som eier vidt livet og lese Førjon. Og vi får få en lesande fra Fråskaparseder kommer inn og greier synder fra hvordan det å genga setsen. At han til så får jeg høyre synder om Lie, fotballslie, og det Rekve Mikkelsen som kommer og prater om det. Vi får så gjerne høyre lydsynder om hva for å hente her i kommande vikskiftene. Ja. Jeg halte at først og fremst med vi får rekord fra setsen inne, så kører vi det lær fram. Det var Bruno Mars, vi When I Was Your Man. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. My pride, my ego, my needs and my selfish ways caused a good, strong woman like you to walk out my life. Now I'll never get to clean up the mess I made. Oh, and that haunts me every time I close my eyes. It all just sounds like too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know I hope he holds your hand, give you all his hours when he has the chance. Take you to every party, 'cause I remember how much you loved to dance. Do all the things I should have done when I was your man. Do all the things I should have done when I was your man. Bruno Mars, vi When I Was Your Man. Så vil jeg lukke minne også at vi har en kapping i gang. De skal bare sms'e inn av 5.95.95 hva de dattelig gjør vikskjøftene. 5.95.95. Så det vi i Lodakassen om å vinne 2 ganger mer til Klimaks 2013 som vil i Klaksvik 24. og 25. mai. De kunne også skrive noe åsøyne av Facebook om de ikke tror med sms'e eller ikke har til alt å gjøre. Nu vi kommet til Totten, vi liva og lesa og i Førjon, Bøye. Ja, vi nekk for Førjon som
liva och läsa. Och en av dem är Rakel Beinerstötter Poulsen som läser Setron. Rakel, vad akkurat läser du av Setron? Jeg leser samfunnsfrøye av søv samfunnsdeltene. Og det er spurt opp at du kan lese søv, du kan lese kjøttmannafrøye og samfunnsfrøye av deltene. Så er det samfunnsfrøye, eller samfunnsfrøysende. Hvordan er det? Det er ordentlig døylig, det er ordentlig spennende. Det er utbyggingen til 3 år, så er jeg bachelor i samfunnsfrøye. Og 2. første åren da er det alt muligt. Og nekfag, til dømes søva, lov, medmentan, altså så nek imest. Og her er vi alt sammen, nek folk i en rom sammen som er en studentklasse. Men det seneste er det mer å spesialisere. Det er 4 vi går om bacheloppgavene, og vi er ganske ikke nek til tøyma, men mer å spesialisere og ikke brøtt som 2. første årene. Hva innebär det att läsa samfunnsfrøye? Det innebär att vi lär och några teorier om ivisk evner och vi lär att bruka imiska metoder. Vi lär att liksom att bruka några teorier i praxis, att sätta det på också. Vi vet också som rör sig samfunnet. Teorier, gamla teorier, det kan vara sövliga teorier, det kan vara allt möjligt som vi så sätter på också. Gerandes ting. Och här var det näck vi förskrivet, ja? Ja, helt sikkert. Det näck vi förskrivet, ja. Det var faktiskt bästa bruk och det är projekt vi brukar mest där. Så färd ut och vi finner en teori som det är alldeles spännande. Så färd ut och samfunnet vet om vi ska kunna se det är också aktuellt ämne. Så finner vi problem. Vi älskar finna problem. Fler problem är bättre. Så kommer vi lösa problem och finna teorier som vi kan sätta där och arbeta vi som metoden som vi lär oss. Ja, alltså vad är det för uppgifter som du gör ta det sätt någon? Som uppgifter är teoretiska. Här du vet ganska ett hotag eller en teoretiker som så skriver om och bättre eller kan det vara mer alltså kan det vara mer praktiskt att du först ut i samhället skriver om helt om skriven uppgifter om trivnaden till de unga och alltså mon är byggt och bo i till dömes. Och här brukar jag till några hotök som jag funnit när sociologibok och så som vi så kunde se det samband vi också som vi kunde relatera till. Så det är i men man bestämmer nog snäck själv kan man skriva om det är delt. Man har väl liksom. Så ofta skriver ditt uppgifter. Att när första semester att när först ska jag ända vid en uppgave eller en muntlig prövning. Så det är ja, en 6 uppgifter ja, så ska det. Ja, hur alltså arbetet som einställingar eller det bulkarbete eller det en blandning av avon eller? Det är nog snart upp till en själv kan man fyra man det är inte som att man ska bulka så ska du själv men jag fyra skriver bulka till att man kan få en input från så 15 euro och några goda idéer så det är upp till en själv kan man ge. Det brukar bära. Ja, det är så jag säger det är själv att det kommer till att slå ger uppgifter det är sin stortliga ger det balkon och man fär ju ja alltså man har ju kantin i halt om det och man liknar man checkas om ämne och som ofta så fär man nästan och så kommer man fram till det bästa urslitet där kan vi vill uppgång. Men nu vet jag att det skriver som heter problemorienterat projektarbete. Kvart är det? Det är ett fag som heter fjör. Det handlar om hur man arbetar med en problem, hur man ordnar för problemställning till en uppgave. Faktiskt ser det att jag kan säga hur en problemställning är, om det är en kvätspurning, kvostspurning eller järnöjspurning. Alltså till den jag kan säga hur en uppgave utvecklas i sätten, alltså och vad fokus ska vara. Man väljer ett ämne, så är det ting man kan skriva om, alltså de uppgifter som vi skriver nu, som vi ska snabbt förklara om nu på public service, alltså att skriva om public service, så är det kvart måste en ärmarskade, så väl en problemställning, och ta lär man så vet en problem med det projektet, men du är färdig lär du fossa. Visst du för alltså du finner tack för uppgifter du vill ta och finner tack för metoder du brukar och vad det bäst att ta uppgifter som du vill skriva. Och lära analysera urslit är väl jag kan en gång eller kan en gång enkelt tolka den urslita och vara fördomsfri att du förstår just när kan eller du ska nog att du brukar din egen mening
och också allt för nek mest att inte open mind att du kan få nekimisk input så du kan få en goa och alla den uppgåva. Sånt ting lär vi dig. Ja, du nevnte en uppgave om public service. Hva er det for en uppgave? Det er en oppgave som skriver i bølgen. Vi var 4 alltid i bølgen skriver jeg, og her var det vi valgte et evne som var aktuelt i samfunnet akkurat her. Nok snakke om her kringvarspe var i elden akkurat her, og fortsatt her med var rakk ikke alle minutter, eller hjertene stagnere, og her med et annet en sending vi tidsen av kringvarskron et refleksjon, en som har inne i skåren her, som det var en magasinsending som vidgjørte imisk evner, altså imisk mentale evner, list og danser, sjånlegger, tonlegger og troarløv og imisk, og hun var tidsen av dagsskronene, kringvarskronene, og det er evnet så til å tjekk i samfunnet som skapet for motpoler på en eller annen måte som så eldre til at tjekk som Kåren nok snakket her, som vi så helt var avhverst, og som vi valgte å skrive om. Hva var Russian til å valgte å skrive om akkurat det? Altså, det helt var det spennende. Jeg vil prøve å prøve mer ut noe som ikke er det så teoretisk som vi annars platt til å gjøre. Ikke skrive om også mer utørselig som man kan, som man ikke annet kan skrive om akkurat her, som også er aktuelt, og som vi helt var spennende. Och det var nog så akkurat här det tog in i bilden nog så att det vet att listen ska sättas här så att och mättan det ska vara sånt det är så högt där fast och i sortmannen alltså det är nog intressant att man tar det så högt där fast i sortmannen på täckta skronne och att han ögon som kom i folk som bränner för list och för mättan allt det förskälligt helt nog spännande att kan jag kvui och fuss och kvart. Hur var det arbete vi uppgående? Alltså, vad fick du borsturen? Vi fick, alltså vi gjorde också en problemställning som att kvui äldre avtökarna av reflektion till tjäk och samfällarna. Och alltså vi kom inte några nyheter som så, alltså några direkta nyheter. Alltså vi funnit här och några imska faktorer att vi sätter ner kanna alltså public service sagt man ordna grönliga och funnit här kan ständs akkurat och hur är vi mättan och hur högt är det där fast i soffan och sett under alla i Egypten och lustigt interviews vi för vänner kring kvarstjora och i lista folk som var med oss nere och vi fick här på sjur att imsa meningar som med mening om att man kan inte alltså nökta alltså törven inte alla folk med sen att man kan det som det var en sändning som teaching av skronne men också andra kommer sen 4 och nu prövar tattar men att så som ondet du mening om att det var ett skandal och det var förfärligt att mot väntan och både listan att man tog det av sändning så intressant och så emiska meningar och hur så näkt chart att kunna 11 till. Hur länge har du till att skriva en sån uppgave? Vi har alltså det är nog sån uppland självvangst länge två men alltså vi vet att vi får skoja att skoja så länge det kan ska från årsbörjan till den för maj och så vidare vet jag och så ska det en uppgave så man kan själv börja på en väg men det tar oss till att finna det rätta tillfälle och finna rätt metoderna och sen det tar allt till. Så du går i skolan med igen och skriver uppgave faktiskt. Har du möteskilt var det? Det här var vet och som faktiskt är möteskilt där hemma ska man upp annars för dem. Lukas man detta skulle ska upp fotlom pensum. Hvis du ikke møter opp til var ikke 40% av tøymaterialen eller hva det er. Men sommerfagen er det ikke møteskilda. Her er det med tunne egna arbeid at du møter opp hvis du er ho eller du leser pensum, men du tunne arbeid at og skilja godt kjem på sjur. Det er ikke som spyr etter der på tamaterne. Hur ser så har man hotla med upp så hvis ikke møteskilt eller var man ganske mer motiverad til å si det hemma. Det är nog som får mest på sjö vi sitter hemma och läsa som men det är sån det är ganska man motiverande man för skola och man sitter samma flotch någon och alla liksom samman det och man får idéer från öron hör läraren komma vi han sitter ju referat av texten som det läser hemma men han kommer vi i sån öron så godskatten man kan se så här till ockorna så det sjön det är bättre med då helt säkert. Men alltså det är ju på samma måte som det är av mina skulle man för avväring eller?
Nej, det är det inte. Alltså det är betraktat det som vuxna folk och du själv valt det där och det kan gå ut för att du gör en insats och så släva gå karaktärer och få några beslut och du gör en insats. Ungen riktigt det där och sen ska det komma till mig och Hur snägt timmar hevet de vikna? Det är som man lever, vet man vill till att spela samfällagsfrö som du har valt. ja. Så låter som du skilja neckfag. Helt så neckfrø i forhold till min skola. Ja, helt sikkert. Det är läsa, det är det jag läsa morgon i min skola. Det kräver mer, att du gör mer hemma. Och så har vi läst det här. Kanske vi går i skola. Ankra veckor, det är torsdag och hösta. Frutja dag, så läser jag man att det är imisk hos det är för semester till semester. Och så ska man så bruka det igen till att läsa. Eller, och så som arbetar sig det igen. Eller det gör man själv också man gör. Har du själv arbetat med det? Ja, det har vi. Ja. Hur snägt timmar vikna arbetar? Jag kan arbeta nog snägt, ganska för snägt. Men det är bo i havn och det är Jack. Och i skolan här bo i det arbetet. Det har brukt en läsa till arbete. Det har gjort det till. Man har ju en löja ska betala och mat och för allt hänga samman så vill det nödt arbeta. Det är första löja för maten då är det så. Och inte en vecka. Eller för det ganska. Ja, du säger att nu tar du i havn. Kvar bort du? Jag fick vi klacksök. Du bort klacksök. Ja. Men nu är det så att fräschen till att switcha in och C3 är morgon 15 mars. Lyckas man ner till att lära utbyggningar eller de flesta är utbyggningar. Kan du säga till dig som antingen omhuxa eller har sökt in och C3? Eller med att ta till det som har att inte hålla sig efter det söka in och det är ordentligt spännande och det är inte bara intressant. Alltså det är inte bara läsa. Vi är också en social vid skipa fyra så introfest sånt ta vi börja om sommar och färturer fjärrvärldskåp om så är ett vikskifte och det var ordentligt skeg och det som ge som nere till färturen ner och det här var julafrokoster och vi mötas och dricka kaffe eller öl eller vad det ska vara och det är ordentligt skeg och det är spännande och det är alltid en 4 månader läsa för en helt säkert det är man får lära en bättre tog att lära det som du brukar för att göra det lärdom som det är eka till det som för att han inte är förnämliga och helt säkert det är plus att läsa för en. Men hur vill du sammanbord min skola vi sätter? Vad är månaden att du och alltså då samma vi jag ser som törst jag ser så realist allt små är så stora som är 22 och som är ganska 64 som att folk är så imiska och det är inte det alltså det är ganska är folk mer seriös att det är ganska som är en seriös mina skuld att det ska ske men folk är mer seriös och det är liksom då valt är färre eller samfälsvis så väl man har kaos och liv och man arbetar med allt det tror och då har arbetat när jag lär själver och ja. Vad kan så bruka till en uppbygging till då du sliv? Jag har valt det här socialväsende och samhällsplanering och ta specialiserade den för allmänna stonar, organisationer och privata stonar. Så innanför det allmänna, privata, man brukar det faktiskt alla bra i uppbyggning, man brukar allt möjligt man kan bygga upp på till annat som man vill. Du först börja bjuda bachelorstudier här med förjarna? Ja, det är vi att bjuda masterösna. Okej, men alla du där annars får jag läsa såna bachelor? Ja, det är nog spännande men helt ja, jag har just ja. Och du först har landat om det som krävs? Ja. Ja. Ja, Arne, så i River James Lake så ska du ju skriva en bacheloroppgave. Ja. När ska du ta och kvart hur du måste skriva? Jag skriver om jag ska börja på den nu, nästa vecka faktiskt. Jag skriver om PISA-kanningarna som jag gjorde där i förrjun i 2004, 2006. Jag skriver om hur det har brott skolsystem i förrjun, att man är färdig till att arbeta målrätt efter att förbättra utslut när man kan helt enkelt som helt en fyr här man fick under ting man får färdigt förvisen där man har nick olika ting till man kan vara målrätta och utslutsplacera skriva om ta tillgångarna och för alla en det har haft och hon ska så en sista majman och så vill Leo som bachelor. Vänant. Okej, finnas lärarkol. Jag får inte gå ett med bacheloroppgavene. Tack. Och bli framöver. Vi var nødt til å enda nu. Så jag får bara att sätta ett lä fra på en av vägen. Det var Swedish House Mafia with Don't You Worry Child.
was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon that hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now. A time I met a girl of a different kind. We ruled the world. I thought I'd never lose her out of sight. We were so young. I think of her now and then. I still hear the songs reminding me of a friend. Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja. Yes, Swedish House Mafia with Don't You Worry Child. Nu var vi og holdt vi Olie, Boje. Ja, vi har her i studion Rekva Mikkelsen. Og Rekva, vi legger bare ut på en av vi. Hva kommer hoskottet til, eller aller først og fremst, Olie, hva det? Ja, men det nok først og fremst et stort lag av fotballslig som ja, vi har dannet det i fjør hoskottet kommer nok av at vi också det kunde vara stort att samla några unga folk under ett fotbollslig eftersom vi i förrän en lofastliga fotbollsör show det var ju även när vi rymde lagt att samla oss folkne och ahon över stor och sjön vi började hälsa till i fjör. Ja, alltså kvar kom hon ska ifrån? Alltså det var bara vi var nog två fotbolls ahoer förrar som helt kunde vara stort att titta möjligheten som finker från Gisa Höjvik att skrasa då kon under Village Timon. Ja, på tammodan så får det här från faktiskt. Du nämnde att det började i fjör. Hur så Jack det? Ja, i fjör Jack det så som så. Alltså vi helt själva vi spelade väl och vi hade stått lite och
Vi tar den goda avtale vi Peter ute i Åkara. Här vi finner öl till kvantist och så vidare. Så tar som hade hotel till att här kunde stortlaga sig att han hade styr och så vidare. Urslutnet det var så som så. Vi började i Nöglunda. Vi var syntesigner igång så tar manglar sin koordination och så vidare. Vi visste inte ordentligt kvart och gosse. Men ja, det enda så vi att vi låg i jauner till sist att nästa plats någon vi undre och i början till Akon och vi stod till sista distan för stod vi skulle vinna vi tog ju målen. Det gick inte helt men nästan vi var akkurat förstått vi vann tandistan mot MB 9-1 som minns rätt. Så det var lycka vi. Okej. Kvartalt är det då? Vi spelar 3 delt, ja. Hur snäcker man är det då Linon? Ja, det är sånt alltså som vänjer vi och allt räknar. Ja. Alltså till det är det så att det är lätt att skaffa folk. Det är inte mer så som så vi uppmöting till vänningar men jo vi där like 20 man som så är av vänja och ja. Och så var det bäst utvalda till dist eller vad? Tar som har hodla komma till dist och vi drar sjön det stilla vid det bästa linon först sjön det. Är några vänner eller det bra så det som bäst. Det är nog jag och Hannes som vi var sidtagarna så vi räna att spela vänner här och jag så i linjen. Ja, alltså vänja din ägg på. Nej, vi vänjer tvär från vikarna vi en till har en annan timme cirka. Till ölja nya görne vi gör det för att ha det stått lite och jag ska se att människor är hejder i mitten och robotcenter men det är först och främst för att ha det stått lite och i vikskiften spela det då. Alltså vänningarna är det så väl alltså är det så väl samskipade vänningar eller det att de möter upp och till hooka det kon eller. Ja, vid samskipare, jag vet inte en gång om det är samskipare. Vi mötte upp och vi spela central hockeyfotboll. Körde på mål, spela distmål corneron och annars pratar vi om kommande dyster och vad annars händer. Alltså huvudända mål vi ner till alltså att släppa spela fotboll och ha det ska Samsons. Nämligen. Till bara hon. Ja, det är så massor av Västland och så där snä. Jag kan allt kappingar. Ja, alltså vi har ju så avtalna vi åkar som gör vi har möjlighet för att stortlägga och rymliga ofta och rymliga väl men ja alltså det här stora fyrköpare i varslarna har vi inte haft vi tackar det som det kommer och hon och tar vi komma här till men de får öl till kvantist. Visst vill ja. Så det är ju luckligt hvis det så ligger mycket kvällt och att lägga en skott mitt i veckan. Jag det samma lägger vi oftast dyster för jag vill lägga allt. Ja, nämligen. Men kvar vanor har de så till år. Ja, vi gör ganska syndrosöser men vi att vinna 3 dagar. Vinna 3 dagar. Ja. Har du några stora kappingar i det som tid med det lukar gå som tid eller kanske bättre? Bättre, det vet jag men vi har alltid undre. Det är alltid några stora kappingar i det. Okej, hade du haft några dist mot ons någon? Ja, alltså i fjör hade vi 2 dister som bara ända jauner. Men jag hörde det att jag vänningar dess kursjärna. Hur kan? Ja, här fyra ta vunnit vi så under någon 5 tror jag alltid det var. Ta så rymligt gott ut av någon och vi till tur spelade vi det flott spel faktiskt. Så det är det som spelade flott och inte under spelade vanligt. Det kan säkert diskuteras men det är väl att hålla vi spelade flott. Ja, bra bra. När börjar kaffen? Han börjar nu 3 mars. Här vi skulle spela mot NSU i 3 delt. Och snägli är i stället. Och i själva delten var det alltid en 5-6 bölkar av 4 så tar man vara ja till en med mellan 20 och 30 li. Och det så där fungerar så att det är bölkarspel. Vi spelar först mot 4 ligan alltså vi det 4 li en bölke. Här vi spelar tvärfram mot kvar li. Så igen så flyter så för man börjar ju en A, B och C bölk allt efter kvar man ligger ute i bölken. Ja, det är faktiskt det och så spelar man så sätter ni helterna att man sommarferierna. All right. Ja men boy, jag hade vi får bara tacka för det. Ja, jag hade tusen för det. Du kunde komma förbi, Rekvan. Det var slut.
Vi får att smäcka en sang från Arn vid att han har för att områda vikskift jag center. Det var Alicia Keys vid Girl on Fire. Spirit of Marilyn calling me audibly, bawling. She said that she would never leave, continue to torture me, telling me to come with her underneath my comforter. And she brought a gun with her, pills and some rum with her. Took me on the balcony, telling me to jump with her. Yeah, I'm in the ghost, but I ain't doing stunts with her. I ain't trying to be that, haters wanna see that, but I got him aggy, cause I win the gold like Gabby. She's just a girl and she's on fire, hotter than a fantasy, only like a highway. She's living in a world and it's on fire, dealing with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the clouds and she's not backing down. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. Looks like a girl, but she's a flame, so bright she can burn your eyes. Better look the other way. You can try, but you'll never forget her name. She's on top of the world, hottest of the hottest girls. Say, oh, we got our feet on the ground and we're burning it down. Oh, got our head in the clouds and we're not coming down. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. Everybody stares as she goes by. You take and see the flame that's in her eyes. Watch her as she's lighting up the night. Nobody knows that she's a lonely girl, and it's a lonely world. But she gon' let it burn, baby, burn, baby. Dear God, if you hear God, make the fire disappear when they stare, God. Take away my fear when they interfere, God. Do you fear God? Cause I fear God. And in my backyard, that's a deer, God. And that's a horse ranch. And to my core fans, keep repping me. Do it to the death of me. X in the box, cause ain't nobody checking me. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. She's just a girl, but she's on fire. Ja. Rekve Mikkelsen for Ålige. Bär med lukka vi med seg at øtler hjertelig velkommen vid til vending til å. Månakvöld og mykekvöld klokkan 9 om kvölden. Og nere og i Gundadale. Og så vil jeg lukka minne av telefonnummeret en av søsterfer.
vid enda sändningarna om en 20 minuter, så det var en tweet att skriva in, och vi har vid lotakassen om att vi är en gång med till klimax 2013. Nummer är 5.95. Skriv ju om vad det är att göra i vikskiften. Ja, och medan vi bor i ett flyer sms så tackar vi lugga lära chat och tar vi Avicii och Nicky Romero vi lärnon I Could Be The One. Do you think about me when you're all alone? The things we used to do and used to be. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Do you think about me when the crowd is gone? It used to be so easy, you and me. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja. Ja, boy, jeg har alltid lykke at vi må fortelle lusteren om at jeg rekker jo sitt her, så fytter og prater om olje, så han finner tvær viner på under Facebook. God vid om han vil bjøre ut buff og vikskjøs nå. Ja. Men jeg har alltid for å lese noen sms på opp nå bare. Vi da finner flere. Boy, vil du börja? Ja, her er onkel mamma som skriver inn at hon og døtteren for å hugga seg alt vikskjøse. Onkel skal altså repta. Og her er en onkel som vi mistet til for ikke et fotball til å feire Bajanar og Føngaren til Bajanon. Og nå vidar vi så ikke hvor vi kommer til men vi vil ut for en ikke lukk herfra. Ja, det vil jeg vite. Jeg skal være sånn her. Hesen for å være venner, likere og avskvar i fotball til. Så han det synes jeg av avslappning av eisene. Så hesen, han er veldig på skråne, vikskjøften om. Her er en som vi mistet, han fer av Wacken Metal Battle i Kjønlager hos noen. Ja. Og det er jo veldig reisen her et av tiltøkene som er i vikskjøften om. Ja, det er nemlig et av dem helt store. Her er metalballkar for å spille. Ja. Ja,
Här är som skriver i färd till Soria att hitcha till Liverpool och enka skuit. Ja, men tänker man nästan är fler som skriver ball. Men det ska man nog ena förresten man ungar på, ja. Ja, just det. Man kan spara sig inne. Men det är också att säga att X-Factor. Jag helt inte X-Factor var en favorit längre, är det? Alltså inte för mycket vi kan man det för nu har vi sjukt ett X-Factor senaste åren. Jag minns det följde vidare första året men ja. Men jag vet inte att det räcker mig långt. Nej, men de tar väl för 2 år sedan alltid ta, men jag håller att stöje är allvarligt lackande. Men jag tycker att du finner lite som mest här med den. Ronker som vi märker till det. Det är mest lite att höra mer än i rast 2 och inte i UF. Men annars så är det för vi kommer att få så ägstniv i balle vikskjuts någon. Ja, två rätt utåt för. Ja, två utåt för. Ja, jag var uppe kring versmån, det har vi. Så ja, jag är en sändning som har en storstående. Så kanske är det inte löj att höra med rast 2, jag vet inte. Men det är ett rättligt stort lite sms-äsna. Jag känner vikskiftet börjar ukvöld vid beef and blowjob vid damerna. Så vi är resten av kvölden brukt och på att hitcha efter en notebook vid massor av chips och dip. Så det är alltså i handen gentan vi är äsna för gela. Inte bara omvänt. Ja, det är ju alla först för att ha ett rätt spännande vikskifte. Vi kunde även vi märka till att nu är ju själv filmläggare så jag vet att han har filmläggarfälla hur framsyning vikskifte någon. Och här är bäg framsynningar lejrdagen, söndagen och måndagen. Och det är bäg innan rytme och anbudsfilmlägg. Ska du själv låta? Jag ska bäg låta som inte är själv och jag ska även ta mig av timon utkaren som är vänner, tror jag. Ja. Så det är ett upptidigt vikskifte och ja. Och som sagt så är det ungt fiskjäsna. Vi har för sändningen ni haft 3 på injer som skulle låta kapinchna. Och det är så i SMS-merchant. Det är merchant klockan 12. Ja, och det helt var fram till klockan 6. Och vånande kommer näck fram vi och stola där och hittar det här var säkert helt näck av varit. Och vinnaren är så outdoor över lejer. Ja, lejer där vi vinner outdoor, ja. Ja. Och så har vi liksom frattat det en stolskonsert i Norrland och sånt för Beran. Nu vet jag inte akkurat hur jag ska spela, men vi vet att jag vill posta det över det. Ja, men Anna. Ute här så kommer Oli som räcker hur pratar sin rum att spela dist med under någon fruktjakvällte. Som sagt så jag vet att leverera en också jävla dister. Det är verkligen halka nutje och det är bara att när disten mellan B6 och witching i F-daltne. Så heter det gott att vi affär för boy och få så ganska en öl eller bort väg. Hvis vi får så kommer vi där som show och lucka som bekräftar om det passar att tar spela väl eller underspel och allt. Ja, vi har flera sms-börjar för så tack omkring chat. Ja, här är onkel som ska surprise party, men vi kommer kanske inte se mer, till annars är det inte en surprise party mer. Ja, det var jag också. Onkel skriver, jag ska till Bygdaball, tack läge mig till. Ja, Bygdaball är alltid festlig. Ha? Edla. Nu befinner jag mig själv allra mest i havnen, och till det är bara för att ro faktiskt i havnen, och till det är ja, så det kommer till Bygdaball som är så vet inte hur sån nick Bygdaball där lokal så är det vi vill följa hur han ut av bygd. Ja, man är också lokaler som man kan säga. Ja, nämligen. Onkel skriver, jag har pengar så jag arbetar allt vikskift. Det är inte trist, men det må eisen till. Så vanligt kommer vi hjälpa till som onkel pengar är vi har vinna en biljett till Klimax för 2013 nu är det korsval vi i Lodakasten så släpper man ganska ojeps på ända tonläggarfestivalen. Boja, helt och vi ska få tacka för att jag kom för det. Ja, jag håller det. Vi säger tusen tack för hästfär och vi vill höra efter nästa höst och det här vi samma tog samtidigt. Ja, vi färra att träcka låt och med sms'en som är kommit in. Och så ringer vi till 2 vinnare på efter sändningarna. Vi vill tacka för allt som har skrivit in. Vi får ända vid Lennon Kisha Come On. Tack för Jakob. Farväl. Farväl.
Sure, but I wanna get it on voucher. Come give me some of that yum like a lollipop, baby. Don't be scared. Come on, 'cause I know what I like, and you're looking just like a tie. Let's go for it just for tonight. Come on, come on, come on. Now don't even try to deny it. We're both going home satisfied. Let's go for it just for tonight. Come on, come on, come on. I don't wanna go to sleep. I wanna stay up all night. I wanna just screw